Jag heter Agneta Brännström och är gravt hörselskadad. När jag är i möten på mitt jobb här på kulturförvaltningen eller deltar i evenemang på fritiden eller tar del av informationsvideos på webben, då är det viktigt att ljudet fungerar som det ska, att mikrofonen används, att videokameran används av den som talar så att underlätta läppavläsning. Informationsfilmer behöver vara utan bakgrundsmusik och med undertexter. Då får jag lättare att hänga med. Hej, jag heter Maria Mignell och har balanssvårigheter. Varje dag tar jag en promenad. Underlaget på marken är därför väldigt viktigt för mig. Vid kullersten så fastnar jag ofta i skarvar. En annan underlagsproblem är löst grus. I löst grus sjunker jag. Tillgängliga toaletter är bra, men om det är löst grus till toaletten fungerar det inte i alla fall. Jag heter Ida-Maria Engberg. Jag har en grav synnedsättning och en lindrig CP-skada. För mig är det viktigt med kontraster och tydliga färger i lokaler. Det är också viktigt att ledstråken ute på gatorna är vita istället för mörkgrå för kontrasten. Det är också viktigt för mig med syntolkning att den ska fungera. Och att ha rätt till ledsagarservice. Om allt det här fungerar kan jag gå på stan och leva precis som alla andra. Jag är Finn Hedman. Jag har haft en stroke som är en av våra stora folksjukdomar. Jag är idag tacksam att jag inte längre är hjärntrött. Men jag behöver mötas av förståelse när jag måste avbryta något. Så undviker jag att bli utmattad. Kommunen måste se till att färdtjänst och assistans fungerar så att vi kan vara aktiva. Det är också viktigt att kommunen jobbar aktivt med frågor om delaktighet, tillgänglighet och programmet om full delaktighet. Att kommunen jobbar med oss i frågor som rör funktionsrätt. Alla som bor och verkar i Uppsala kommun ska självklart kunna vara inkluderade i allt som sker. Alltså vara fullt delaktiga. Det handlar om demokrati, inflytande, fysisk tillgänglighet och mycket mer. Alla som arbetar på Uppsala kommun ansvarar för att lika rättigheter och möjligheter ska bli verklighet för personer med funktionsnedsättningar. I det här viktiga arbetet fortsätter vi hela tiden att ta reda på mer för att förbättra tillgängligheten och göra rätt från start. Därför behöver vi lyssna på Agneta, Maria, Ida-Maria och Finn och alla andra som det berör. Här är ett exempel på hur vi arbetar redan nu. Jag heter Ella-Karin Norberg och jobbar som avdelningschef för Uppsala kulturskola. Vi finns här på Skolgatan 51 och på 40 andra platser i kommunen. Från och med hösten 2021 startade Funkiskulturskolan. Det innebär att vi anpassat verksamheten för barn och unga med funktionsnedsättningar. Vi omprioriterade i medarbetarnas arbetsuppgifter och vi jobbade med bemötande. Vi behöver undanröja hinder för deltagande och ett sådant hinder är att målgruppen inte vet att vi finns. Så vi berättade för målgruppen genom uppsökande verksamhet på fritid för alla dagen och i kommunens särskolor. Kultur och en rik fritid är till för alla och det här är vårt sätt att tillgängliggöra. Så länge som det finns personer med funktionsnedsättningar som inte kan delta fullt ut i samhället, så länge fortsätter vårt arbete för delaktighet för alla. För ökad trygghet och självständighet. Tillsammans gör vi skillnad och skapar en kommun för alla. Läs mer på uppsala.se/fulldelaktighet.